Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Jag heter Mark. Det här är Nordlinge Fishing. Och det är en kanal som handlar om abborrfiske och abborrfiske-relaterade saker. Här kommer det en video i veckan. Så om ni gillar abborrfiske, var så snälla och prenumerera på den här kanalen. Så kör vi. Dagens video kommer jag gå igenom tre stora fördelar och tre kanske inte lika uppenbara nackdelar med den klassiska kärdjiggen. Det här är ju Sveriges utan tvekan mest fiskade abborrbete. Det är väldigt effektivt i långa perioder. Det är mångsidigt. Det är mångas bete de absolut faller tillbaka på när de behöver fånga fisk. Man kan täcka yta med det, man kan fiska snabbt med det, man kan fiska sakta med det. Det kommer i massa olika typer av paddlar. Och jag skulle gissa på att en väldigt stor del av antal sålda beten varje år är en kärdjig någonstans mellan 7,5-10 cm. Utan att ha några smält siffror på det så skulle jag våga sätta min haka på just detta faktum. Om vi då börjar med fördelarna med den klassiska kärdjigen eller swimbaitet som jag gillar att kalla det. En uppenbar fördel med kärdjigen är att den finns i ett utförande som passar där du är när som helst på året, så kommer du kunna få fisk på en kärdjig. Det finns stora beten, det finns små beten, det finns tunga skallar, det finns lätta skallar, det finns grov krok, det finns lätt krok, det finns offset, det finns riggar, det finns ett sätt att rigga någon form av kärdjig på vart du än är året runt. Så kommer du kunna ta fisk på det här otroligt mångsidiga betet. Det är den största och mesta fördelen. En annan fördel med kärdjiggen är att den inte är speciellt dyr. Man kan lätt samla på sig en rad varianter med en rad olika huvudstorlekar och kroppar, olika stjärtar, olika färger. För att skapa en komplett uppsättning med kärdjiggar som går att fiska nästan när som helst på året. Så krävs det inte alls lika mycket investering som det görs i många av andra kategorier av beten som är mycket, mycket dyrare per styck. Och den sista uppenbara fördelen med det här betet är att det kräver inte speciellt avancerad utrustning. Utan en kärdjig på en öppen krok som fiskas i öppet vatten eller på botten är ett av de mest tacksamma beten som finns. En enkel krok som inte fastnar i så mycket saker, som krokar lätt, som sitter relativt bra. Så länge man inte kör väldigt, väldigt tunga skallar så tycker jag att en kärdjig krokar bra och fisken i regel sitter bra på den. Och det kräver inte mer än den utrustningen man har. För att kunna fiska en kärdjig, nästan oavsett vilken utrustning man har, så kommer du kunna fiska den dugligt i alla fall. Så kärdjigen är alltså ett mångsidigt bete som går att simma hem, som går att fiska på botten, som går att fiska med massa olika riggar, som finns i en massa olika storlekar, som finns i massa olika paddeltyper, som kommer ifrån alla möjliga olika fabrikat. Och där börjar någonstans också farorna eller de små nackdelarna som finns med kärdjiggen. Att kärdjiggen har blivit tagit över totalt i branschen och den har tagit över mindsetet helt vad det gäller fiske och utveckling. Många har begränsat sig av hur mångsidigt det här betet är att testa andra saker, att utveckla sitt eget fiske, för det finns väldigt ofta ett annat bete som kanske är ännu bättre än det här betet. Visst att det kräver kanske mer grundkunskap. Det kräver kanske fler beten. Det kräver att man lägger tid och får förtroende för andra beten. Men det som är styrkan, den största styrkan med det här betet, är också den utan tvekan största nackdelen med det här betet. Att det fungerar så ofta så bra. Att många inte har lärt sig att fiska speciellt mycket annat. Utan att man istället för att lära sig några beten till kanske köper fler olika kärdjiggar. Och vissa dagar när man kunde haft jättebra fiske på ett annat typ av bete så har man harvat omkring med ett bete som är subpar, alltså inte är det bästa för dagen. Just för att man
aldrig har gett någonting annat chansen, för att det fungerar ju. Och visserligen så gör det väldigt ofta det. Men det är också den största och första nackdelen med kärdigen. Den är så pass allround att den alltid går att fiska, även när den inte är bäst. En annan nackdel med kärdigen, framförallt om man fiskar i väldigt hårt fiskade vatten som jag gör, är att det är det betet som abborren ser hela tiden. Fisketrycket här nere där jag bor är påtagligt. Den som har varit till exempel Timmernabben vintertid vet att där är det båtar hela tiden. 80% skulle jag säga, även om siffrorna kanske har tweakats lite de sista åren när folk har börjat branscha ut i sitt fiske, kastar i regel en kärdjig på någon typ av jiggskalle. Och fisken är jag helt övertygad om och har upplevt många gånger själv, lär sig av det här. Saker och ting som har varit väldigt bra tappar ofta lite av sin uppenbara framgång och nya tekniker tar vid. Och det tror jag mycket har att göra med att det här är ett bete som fisken ser hela tiden. Och där fisketrycket är högt eller där fisken ser mycket beten, så kliver jag väldigt ofta iväg från det här betet för att testa någonting annat. Och populariteten i betet är också en av nackdelarna med det. Den sista nackdelen med kärdjigen är också, har också med dess popularitet att göra. Det är att med tanke på hur populär den har varit och är att den också dikterar förutsättningarna för hur en abborrfiskeutrustning ska vara. En abborrfiskeutrustning ska vara en utrustning som fiskar en kärdjig bra. Och när man säger att den fiskar bra, så betyder det att man ska känna exakt vad som händer i andra linändan. Det är det som har varit sanningen för hur en bra abborrfiskeutrustning ska vara i åtminstone 15-20 år nu, skulle jag säga. Så sanningen efter alla år med popularitet i abborrfiske i Sverige har ofta blivit att ett bra abborrspö är ett jiggspö. Och sen använder man det till allt och så säger man att det här är det bästa spöet till jigg, till wobbler, till Texas och Carolina och så vidare, och så vidare. Där tycker jag att man skjuter sig själv i foten om man lyssnar för mycket på det här. Det finns jättebra allround-spön, det finns spön som gör väldigt mycket saker och ting dugligt. Men det är i regel inte de snabba spöna med väldigt mycket ryggrad. Utan då vill man ofta ha ett lite mjukare spö, åtminstone en mjukare topp som jobbar längre ner. Ett allround-spö och ett väldigt bra jiggspö är för mig kanske inte alltid samma, och speciellt inte med stum flätlina, utan då tycker jag att tack vare hur populär den har varit så har det här betet fått diktera marknaden och diktera utrustningsvalet för många för länge, och det är en nackdel med det här betet. Overall så är det här kanske det bästa abborrfiskebetet i Sverige. Om man skulle bara fick ha ett bete så är det ju helt sjukt bra, och det är därför det har blivit så populärt som det är. Men till den som vill ta sitt fiske till nästa nivå föreslår jag att man beaktar nackdelarna med kärdjigen också. Och jag själv hade några år, för ett par år sedan, när jag nästan helt slutade fiska det här betet, just för att jag kände att jag behövde få förtroende för andra tekniker. Jag behövde se när det här slutar fungera, byt inte till en annan kärdjig, byt till något helt annat. Fiska hårdbeten, fiska twitchbaits, fiska kräftor, fiska på botten, fiska riggar. Utmana er själva för att bli en mer komplett fiskare. Om ni tycker att det är roligt eller om ni finner det givande, vilket jag tycker absolut att det är. Så kärdjigen är nummer ett av väldigt många bra anledningar. Men därmed inte sagt att det är det enda man ska fiska. Och därmed inte sagt att det är det som ska diktera exakt allting inom abborrfiske. Om ni tyckte det här var intressant, lämna gärna en tumme upp och skriv vilka betestyper ni har förtroende för förutom kärdjigen, för det vet jag att alla där ute har mer eller mindre förtroende för. Men vilka betestyper är era go-to om ni inte får fiska med det här betet? Det var allt för dagens video, en lite annorlunda typ av video. Om ni gillar sådana här videor också, så droppa en kommentar här nedanför, så skulle jag vara väldigt glad. Vi ses snart igen. Det var allt för idag. Ha det bra. Hej då.